Ja, Björn har kommit till vinnarcirkeln efter seger med Pearl Case. Rätt lutning på den där raden sen han kom till dig då. Ja, faktiskt. Det har gått bättre och bättre, så det har varit jättekul. Hon har känts bra varje start, men liksom inte fattat riktigt vad det gått ut på. Men idag så förstod hon vad gick ut på. Ja, hur var det för henne runt sista sväng där då? Jo, men det gick bra. Jag har varit lite orolig. De fick lite försprång på mig. Hon ville liksom inte riktigt gå framåt på bort till långsidan. De ökade tempot väldigt hastigt. Jag tappade någon längd. Jag var lite orolig för det. För att hon har jobbat bra. Det känns som att hon borde vara bra. Men så fick jag av huvan och då ökade hon igen. Och sen kändes det bra. Du har lärt känna henne under en tid nu. Vad är det för typ av individ? Jag tycker hon är fin häst. Stor fin mär som har liksom bra driv i steget och sådär. Så det är liksom, hon bör kunna utveckla sig mer. Skönt att få sätta en etta där då, till slut. Ja, det är klart att det var skönt att du lutade åt det hållet. Du Björn, det börjar närma sig den stora helgen nere på Vincennes. Jovialitet i Prix d'Amérique. Vad tänker du så här några dagar innan loppet? Ja, det är ju spännande. Det är såklart anmälan är imorgon, sista. Men det är klart att det är jätteinspirerande. Jätteglad att få chansen att få köra henne. Och få chansen att få köra i Prix d'Amérique igen. Så det är klart att det är en sån där pojkdröm alltid att få köra i Prix d'Amérique. Ja, du känner ju hästarna väl där nere och du har vunnit loppet flera gånger. Vad tänker du att Jovialitet igen då kan göra i det stora loppet? Ja, det är ett öppet lopp i år. Och det är... allting kan ske, så kan man säga. Det ska jag säga. Hon är absolut inte slagad på förhand. Hon är liksom en av en 7-8, kanske 10 kandidater som har bra chans liksom att kunna göra någonting. Det ska bli jättespännande att se. Stort lycka till där nere. Tack så mycket.